Det är kursansvarig som ansvarar för att medverkande lärare läggs till i kursen. Alla lärare har dock behörighet att lägga till fler lärare, så är det många så kan ni mycket väl hjälpas åt. En sak som är väldigt viktig att veta är att det är enbart lärare som ska läggas till manuellt. Studenter läggs till i kursen med automatik efter att de är registrerade på kursen. Skulle du bli kontaktad av en student som inte kommer åt kursen så ska du alltid hänvisa till studieadministrationen i första hand. Där kan studenten få hjälp att se över sina registreringar. Men nu var det nog pratat, nu ska jag visa hur enkelt det är att lägga till en lärare. Du går till deltagare och klickar på lägg till. Och sen kontrollerar du här så att du har bockar bara i raden med anställda, administratör, studieadministratör, anställd. Ingen bock på student. Och sen skriver du namnet på den lärare du vill lägga till. Och man behöver inte skriva hela namnet. Jag brukar ofta skriva förnamnet och så någon bokstav i efternamnet. Och så klickar du på sök. Och kontrollerar så att du har lärarsignaturen här så vet du att det är rätt konto. Bocka för personen. Gå lite ner och välj rollen lärare och klicka på lägg till. Och där var det klart. Om du ska lägga till många lärare och du vet att de lärarna har undervisats tillsammans i en tidigare kurs så är det faktiskt nästan ännu smidigare. Då tar du bort alla bokstäver ur rutorna här uppe och sen väljer du istället sök efter kurs. Och sen kan man söka på kurskoden. Och så väljer jag senaste versionen av den kursen. Och när kursens namn står i den här rutan, då klickar du på sök. Och i och med att anställd och administratör var förbakat här uppe så hittas bara personer med anställd och administratörsbehörighet. Och sen är det bara att bocka för de som ska läggas till i kursen. Gå ner och välja lärare och klicka på lägg till. Ser du att det inte finns någon bock framför mitt namn? Det beror på att jag redan är tillagd i den här kursen och därför går det inte att lägga till mig. Så det här är inget fel utan det är precis så det ska se ut.